Man får något svärd om. Alltså titta. Det är helt darkness. Ja. Jag känner mörkret. Det är Percy. Oj, var det rustningen som knakade? Nej, det var faktiskt stolen. Ja. Jag, alltså jag är så less på det här, för jag vet att jag kommer att dö. Ja, ja, men jag vill inte hoppa upp dit. Men det kanske räcker att jag gör det då. Ja, prova. Eftersom det lär ändå vara en spak och sen flippa och sen komma tillbaka igen. Det var fan, jag har ingen pilbåge. Jag har. De är typ rakt över dig, är den spåner. Mm, jag vet. Den skulle jag gå och belysa och sen när jag skulle hoppa över så blev jag beskjuten av ett skelett. Såg du skelettet? Ja, var det han som flög? Ja. Coolt. Vad fan ska man sen då? Nu fick han spela boll. Vann med 11-0. Ska du censurera det här eller? Ja, lite grann. Lite grann. Okej. Okay. Jag vet inte, om jag säger något riktigt grovt som typ... Ja, nu censurerar du mig, så det var ju bra. Såg du? Ja, jag såg. Studsa två gånger på olika block som inte var meningen att landa på. Och det lät nästan som jag födde barn där. Men det är ju aslångt dit du ska, eller? Nej, det är ju typ här uppe bara. Nej. Vad ser du för någonting? Kan du beskriva vad du ser? Skelett! Jag är klart. Det var så här en smal, ett block bred bro, en liten bro med bana runt om. Och sen skelettspåners på sidorna. Kaj! Så att de skulle skjuta ner mig, men jag sprintade som en anus där. Så jag klarar mig faktiskt. Det var hål i bron också, kan jag tala om. Jag förstår inte din analogi där. Analogi. Heter det inte så? Nej! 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 Tjena! Satan vad nära. Det var precis som i ettan. Jaha, ja det där minns jag. Ja. Du vet man parkourar på bergssidan och sen som det är ett rum på sidan med spawners i. Ja, exakt. Åh, hej, jag är inte softis, jag ska bara hoppa här. Nej, åh, zombies, nej, jag dör, hej då! Ja, precis likadant. Som jag, och fast då ramlade jag ner ifrån det, och det gjorde jag inte den här gången. Det var ett halvt block ifrån ungefär. Nu ska vi se. Ja, nu har inte jag den här fuskmodden, så nu kan inte jag kolla igenom väggen längre. Note left by the foreman. Asså? Shagloth. Shixlklit hug. Jaha! Ja, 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 ja. Alltså, seriöst, jag tror han har klippt ut den här biten ifrån ettan och lagt in. Men vad fanns det där mer då? Jag håller på att parkora upp på ett trasigt hus på bergssidan nu. Jag typ, du borde se mig nu. Ja, där var det. Ja. Vad står det här då? I made it. That's right, I made it. I need to... Forget about this terrible pit. It has haunted me long enough. Ja, en pilbåge. Flame 2, knockback 2. Men nu ska vi tillbaka till mitten. Don't forget the lever. Tryckte du på den? Japp. Yep. Yay, jag parkourade också. Jag klarade det. Gjorde du det? Mm. Nice. Yay, jag är bäst. Jag är bäst. Jaha, ja. Så nu ska vi in i mitten här då. Mm, jag fick en Protection 3 chestplate. Jaha. Du fick alla mina pilar, kan jag få några? Ja. För du fick en bra pilbåge. En vanlig pilbåge fick jag.
Jag fick en bra pilbåge. För du fick en bra pilbåge. There is no turning back beyond this door. If you wish to fight your father's nightmares, then do so before going through. Vad har vi fått ut av det där då, mer än parkour? Ingenting, va? Lite vapen. Vi drog ju spakarna. Här, vänta. Vart är du? Där. Vi sprintade massa spawners. Okej. Okay. Det gick ju bra. Ja, det gick skitbra. Åh, vad skyltar det var här. That's it! That is it! I have had it! You will not disrupt the summoning! Burn alive or cast yourself into the abyss below! Be glad that I'm kind enough to still give you a choice in the matter. Objective, find a way to the main platform! Bridge controls A! Bridge controls B! Nej, spring! Fuck! Oh, jävlar vad de sköt efter dig. De träffar mig efter mig. A chamber thousands of years old is bound to have. Vadå? Vad är det här? Det tar stopp. Nej. Inte parkour med dem där. Nej. Jag har bra grejer. Fan i mig. Jag har jävla flamebåge. Det funkar ju inte på dem där. Ta den sidan så tar jag kontroll B här då. Skjut dem. Ja, det kan vi köra. Jag har ju flamebåge, det funkar inte så direkt bra på dem, men de dör ju i alla fall. Men du skjuter iväg dem så jag inte kan skjuta på dem. Döda dem. Det är vad jag gör, men vaff. Det går inte att lysa upp de där spånerna tyvärr. Nej, för långt bort. Ja, plus att de är i luften. Okay. Du måste lysa upp så mycket runt om så det går inte. Mm. Är det parkour där med eller? Jag har inte kollat. Men jag springer dit nu. Ja. Nej, mer spawners. Spindelman. Oh, tjena! Jag trodde det var en plattform, men det var det inte. Det var bara pelare att hoppa på. Spindelkan. Fy satan, vilken parkour det var här. Det här hade du gillat. Ja, jag som älskar parkour. Ja. Nej! Oh, jävel. Det försvann alla mina bra grejer. Men nu sov jag mitt i det här andra pusslet. Där inte du såg mig. Ja. Där sov jag för det fanns säng där. Okej. Jag springer en stund för att se hur lång tid det tar. Trött när jag så TP istället. Det brukar vara legit och TP faktiskt på såna här. Mm, ja, det är drygt och... Nej, men Blaze! Nej, säg inte att du ramlar ut. Nej, för det nej, är... Nej, jag dog istället. Jaha. Vart spånar du? I rummet där vi låg med varandra, om jag får säga. Ja, det. Jag är i rummet med diamantarmorn. Där är jag. Ja, jag kusar ju. Ja. Pumsar du? Ja. Men nu kommer jag tillbaka. Hej, nu brinner jag! Vad är du där borta igen? Jag är där man får välja sina val. Ja, jag med. Hej. Vad ska jag inte röra grejer? Jag tänkte hämta mina gamla grejer, men kan... Ja. Nej, vart var det? Det var ju häråt. Ja. Nej, det är här inne vid dörren. Ja, precis däråt. Ja, där blir det. Ja. Där blir det. Om de finns kvar. Men det måste de göra. Ja, om de inte om de inte ramlar ner. Nej, de ligger där uppe. Men nu har ingen pilbåge. Fanns det pilbåge där så ta med åt mig med. Det måste vi ha här inne. Jag är alltså bakom dig nu, bara så du vet. Jaha. Hej då. Ja, så om det finns pilbåge kan du ta med den. För det här kommer inte gå utan pilbåge. Jag har en pilbåge här borta. Nej, det hade jag inte alls det. Jo, det hade jag visst det. Det finns inte en suck att klara det här utan. Ja, där har du väl allting kvar, va? Hoppas det. Ja, det här. Jag ska säga, det räcker inte med att du lyser en fackla uppe på spånen. Det var det jag försökte lysa runt här också, men tydligen så fick jag inte det. Nej.
Och jäklar, du har tre såna där efter dig. Mm. Och de här, ska du lysa upp de här med facklor, måste du ha facklor på varenda block. Yes. För de spånar på light level 12 och lägre, eller 11 och lägre. Och det blir 12 med facklor. Kukspindel. Åh, oh, jäklar! Mm. K-spider! Nu dör jag! Hejdå! Hejdå! Vad lätt det här var. Ja. Det var verkligen motiverande. Oj, ja. Det är så tråkigt när man blir av med allting hela tiden. Är det inte lava så ramlar man utanför världen. Ja, för man förlorar ju inte. Man måste ju bara springa dit igen. Ja, men när man ramlar utanför världen blir av med alla grejer. Ja, exakt det också. Så snart har vi ingen armor och inga svärd. Nej, precis. Jag ska prova kontrollrum A här igen. Och här var en buggad zombie som bara står helt still. Aha. Och vad pysslar du med nu då? Jag går snabbare att flyga dit. Jag kommer ändå komma dit förr eller senare. Så. Ja, någon gång kommer du väl dit. Ja, jag måste bara hämta upp mina grejer så kan jag vara glad igen. Nej, nej, nu tröttnar jag. Nu är det inte roligt längre. Nej, jag tycker inte det heller. För det vart jag av med en full diamant och mot diamantsvärd igen. Mm. Nej, nu skiter jag i för den här gången. Med hela spelet? Nej, för den här sessionen. Ja, men det är snart slut. Vi är fan i slutet. För snart kommer jag att vara grinig och fuska. Ja, inget tålamod överhuvudtaget. Nej, jag kör fan game mode 1. Jag ska fan vinna den här skiten. Nu orkar jag inte mer. Åh, jag drog i spaken. Ja, vad bra. Jag tar den andra sidan. Jag flyger. Ja, gör det. Whoops! Jag TP till dig och sen ramlar jag bara rätt ner. Ja men. Ja men. Och här står det: stop, don't disrupt the ritual. Please consider my offer. Kill Nigel to disrupt the summoning and take the bla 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 bla. Jag skiter i det. This is just a vessel my spirit will live on here. Nu dödade jag dig, Nigel. Så där. Nu har vi klart spelet. Nu har vi varvat det. Eller? Vad ska hända? Och så fanns det en dörr här också. Stod han där i bara? Ja, han stod inne i buren där. Så, och sen dörr här. Mm-hmm. It's Michael! Michael Bublé. Ja! Det är det. You've done it. I've done a little work of my own. In case you manage to take out Nigel, you know he's the saddest spirit will remain. Bla bla. Nu trycker jag på knappen. Då springer vi alltså. Ja, jag drar. Åh, oh, portal. Nej, vänta, vänta. Jag måste ju titta ut här. Det var säkert typ bara 2 TNT eller någonting. Jag ser ju sig inte att det händer något. Nej, det blinkar där nere. Buzz. Kaka. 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 Oh, vänta. Jaha, du var där. Aj, slog du mig? Nope. Nej, jag skadade ett halvt hjärta. Coolt. Slog du mig? Nej. Åh, nice. Måste vi. Du stod under marken. Jävla. Oj, vad fort det gick. Tror att man inte har bråttom. Fjong! Vad ska hända här nu, tro? Det kommer sprängas kanske. Vad ska hända kan man tänka. Och jag har ingenting att kasta på rörelsen. Nej, då dödade jag dig. Rätt tyst.
Nej! Jag koncentrerar mig. Jag försöker skriva på mitt tangentbord som inte funkar. Vad händer, Inge? Nej! Stannar den? Ja. Guess you're back in the crucible. Aj! Jag vill bara öppna! Jag vill bara öppna! Ja, men... Ja. Farsa? Farsa? Det jävla rövhåret döda farsa. You took the hard path, son, and thanks to my soul, bla bla bla. Nu är vi glada. Nu är tårta. Ja, vi tog den hårda vägen, det märker. Looks like Michael and the remaining order are going to throw you a party. Jaha, thanks for... Ja, det är fy fan. Det här, den var för svår den här. Det var ju liksom inte roligt mot slutet, för man fick inga belöningar. Hur mycket poäng fick vi nu då? 0 poäng. Ja, jag har också 0, så totalt blir det 0. Ja, vi vann alltså. Ja. Så mycket. I hate parkour. Fin i Filippin. Ashholm constructions are amazing. Kuk. Ja. To the crubicle. Tårta. Va? To the crackable, crubicle, crackable. Ja, det är krukibla. Åh, vad tårta. To the main crackable, thanks again for taking the time to play this. Post some feedback. Ja, din feedback är att your map is very, very hard and it was not fun at the end because we died all the time and we didn't think it was fun when we died all the time. And we didn't get any score, so no. Woohoo. You fucking do. You have to work on the map so we get more exciting adventures. Because this map is quite good, but it's very, very hard and you are very disappointed if you die. And we suck at parkour. Ja. Ja, men det var väl det. Nu skiter jag i det här. Nu fy fan, nu står jag här och står lite i luften. Typ vinkar. Vad gjorde du, sa du? Jag står i luften. Ja! Jag har en idé. Ja. Tänker du samma som jag, ett bet? Ja, hoppas det. Jag vill lagga sönder den här jävla servern. Det kan bli kul att se hur mycket det laggar här sen. Ja. Jag tänkte ge ett förslag här också när vi ändå bara sitter här och inte säger så mycket. Ja. Angående de här t-shirtarna som vi inte håller på med och tröjorna och det. Ja, det har jag hört något rykte om att vi inte håller på med det. Ja, nej, jag tänkte eftersom vi inte håller på med det och så kunde det vara kul att veta ifall vi hade hållit på med det, vad för motiv som hade varit roliga. Till exempel om man vill ha något citat som man tycker är roligt som vi har sagt, typ coolt. Eller... Ja, till exempel. Eller en kista! Eller kanske... Torka lilla bänken. Torka, oh, den måste vi ha. Eller jag menar, vi kommer inte göra den. Om vi skulle haft det så skulle vi ha det. Mm. Så ja, ge förslag på någonting. Torka lilla bänken. på något som hade varit kul. Ja. Det skulle ju kunna ha varit typ tröjor och kepsar och mössor och linnen och trosor. Ja, for the ladies. For the ladies. And for the transvestites. Ja, nej, men det hade varit kul att se vad andra tycker. Mm. Jag vet ju vad jag tycker. Jag skulle absolut inte vilja ha någon t-shirt. Det vet jag ju redan sedan från början. Nej. För vi ska ju ändå inte göra något sånt. Men nej, om vi skulle göra så skulle jag inte vilja ha någon. Nej. Ja, jag skulle vilja ha en, fast jag vet inte ifall det kommer bli något.
ifall det är några som gör t-shirts. Eller om... ja, för att det... Ja. Vi kanske gör t-shirts. Ja, vi men kanske gör det. Vi kanske tänk gör om vi gör det då. Tänk om vi gör det! Ja. Vad tycker du? Ska vi spränga skiten nu eller? Och såg du hur mycket det var när du började titta runt? Ja. Ja, men... Tänt var det här då. Tänt var det här. Servern dog. Oj, vad är det den? Jag är nere på ett NFPS nu. Nej, mitt Minecraft kraschade. Vad fin lag spike det vart på servern. Jag måste komma in. Åh, vad fint det blev. Vart det? Ja. Jag kommer och tittar. Ja, det blev jättefint. Det här är vad vi tycker om din jävla skitkarta. Jäklar. Åh, vilket hål det vart. Ja. Let the body sit the hole. Let the body sit the hole. Det hål. Hål, ja. Jag hade gärna velat ha sett hur det såg ut liksom utanför mappen. Det brukar jag alltid vara nyfiken på såna här mappar. Ja. Liksom behind the scenes. Åh, vi var ju under start typ. Vart är du? Jag flög bara rakt upp genom taket. Så det gjorde du. Alltså så gjorde jag. Kan jag tala om för dig att jag gjorde? Ja, vi var ju här. Ja. Vart är du nu då? Och ett litet berg. Berk. Åh, värsta havet här, precis. Och sen där var vi kupolen var vi i. Ja. Vart är du då? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Eller jag hör inte gubben, men jag hör dig i Skype. Ja, nej, jag menar explosionerna. Nej, det hör jag inte. Nej. Fan, jag som trodde att du hörde mina mega-explosioner. Jag ska göra en explosion till, sen får det vara bra. Hörs du när jag klickar? Ja, det gjorde jag däremot. Såg du den där... Ja, du såg den där undervattensgrejen. Mm. Jag tror du kan flyga rakt upp. Jag är med dig nu. Ja, men jag gräver bara rakt ner. Jaså. Sen ska jag bara ska jag... Nej, vad gör du nu? Nej, upp. Du måste flyga. I see what you did there. Mm-hmm. Det brukar bli jättetuffa hål av sån här. Usch, vad det fästar saker på mig. Jag tror jag snart är uppe, va? Ja, nu är du uppe. Fan, vad högt det var. Det här kommer ju gå sönder. Vad ska komma gå sönder? Hela servern. Nej. Så många. Vilket torn du har gjort. Jag tänkte det var inte så långt ifrån gränsen, så jag kan lika gärna ta hela vägen. Nej, just det, jag kan inte. Måste ha ett block. Ska vi se. Oh. Här går ju fint. Mm, vilket hål. Jag laggar fan ingenting.
Oh, jäklar! Ja, så kan det gå. Ja, då flyger vi upp och säger adjöken, adjöken. Ses i nästa film som blir någonting annat. Vad blir det för någonting? Jag har inte en aning. Inte jag heller. Men det märks. Ja. Vad nördigt det här känns. Ah, jag fastnar. Ja. Adjöken! Hej hej! Ba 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 ba